Ann-Louise, nu hoppar vi över till, mm. liksom, vad, vad är affärsmodellen, har den ändrats inom sveko i och med klimatfrågans liksom Vikt och vad som Nej, kom fram? Alltså jag skulle säga att än så länge så har vi mycket kvar eh, att önska i våra upphandlingar och anbud. Eh, så en uppmaning till alla att börja få in det. Eh, jag skulle nog säga framåt att det är större eh, förändring kopplat till digitalisering i våra affärsmodeller än mm. till klimatfrågan. Däremot så påverkar det ju jättemycket hur, alltså vilka tjänster vi har, vilka kompetenser vi har. Om vi bara ser till en fastighet då. Så innan Från början så ritade man ju en fastighet och så byggde vi på den tekniska kompetensen in där med vvs och, och så vidare. Idag så har det nästan tiltat där man behöver titta på okej, okay, vi ska göra en fastighet, den ska bli cirkulär och hållbar i alla aspekter. Hur gör vi då? Mm. Då måste teknik in, det är helt andra kompetenser som ska in, där vi behöver ha lösningar för allt som finns i en hastighet, för att kunna återanvända väggar, golv, fönster, dörrar, och så vidare. Och så vidare. Då måste man ha full koll på utformningen av fastigheten, hur gammalt det är, vad är det och så vidare. Mm. Så det påverkar oss mycket mer egentligen än själva affärsmodellen för eh, utifrån klimatfråga. Mm. Jag blev lite nyfiken när du sa det att det svenska bolaget eh, som du ansvarar mm. för har ju mm. lite tuffare mål än koncernen mm. i helhet. Hur påverkar du koncernen och säger liksom, nej, vi måste liksom skärpa till oss och så. Hur, hur går det i arbetet? Och får du gehör från någon eller är det någon som sätter eh, bromsar den? <laughs> nej, men alltså, vi har ju tagit på oss ett Scope 3 ansvar, eh, vilket gör att vi ställer krav på alla våra leverantörer och i det hänsynet så får jag ju nästan se vår koncern som en leverantör till oss, där jag kravställer att även om det finns andra mål, så mm. är det det här jag ska ha mm. och det måste ni lösa. Mm. Ehm, så där är, vi, där är vi i samklang, men det gäller ju att jag uttrycker kraven och målen som mm. vi har och tar ansvar för det. Mm.